Sväng runt. Kom runt snabbare. Kom. Vänd runt. Kom. Så. Nu så. Nu. Gör om bra. Ja. Gör om bra. Bra. Nu får du bara bli lyckliga.
Ja. Här ligger han. Ja. Nacken lite högre. Och så öppna upp traven lite framåt. Långsidan, ja. Finner. Nacken lite högre. Var lite, nej, lite högre. Lite högre. Så är det. Det är fint trav. Fattar du med något där ändå? Ja. Nacken lite högre. Yeah.